Hej, klockan 18.25 där vi film 3 här från Osby. Idag 26 september 2024, två motorplan igen. Motor och vingar, det är vanligt. Här, hon som bor här kommer att prata med honom om vilken jag var. Så det var inget konstigt. Och så kände mig så här, nej, men det var ingen fara. Så jag berättade massa grejer. Så hon ska visa mig en karta som ska finnas här inne. Så kan jag ta nyckeln. De är ju vid spåda, de här husen. Här bodde ju vi i det här huset. Här var ju bensinmack när jag var riktigt liten. Den gick så man kunde köpa på båda sidorna. Fast det var ju ganska trångt på insidan. Men ungefär där jag filmade här. Det gick bara pumparna, två stycken. Och så mitt mellan var en lampa. Ja, här inne bodde vi. 1964-1979. Såg ungefär lika ut, men verandan fanns inte. Och inga så trappräcken. Och så var det betong på trappan. Men annars var det ganska lika. Som det nu. Och där kvarnsten där var träd. Så närmsta trädgården hade vi och så länge bort från de som bodde i stora hus här hade. Här kan man slämma post om man vill. Så nu ska hon visa mig kartan. Jättekul. Här har de här flaggorna jag berättade om förut. Här var jag färdig. Så, två skyltfuss. Hej då.